Sen undersöktes min säd, som befanns vara fruktsam. Sen mättes den i upprörd tillstånd. 16 gånger 4 centimeter. 16 gånger 4 centimeter. Vetenskapligt kontrollerat. 16 gånger 4? Ja, just det, just det. 4 centimeter, det är omkretsen. Fårskalle. Längden 16. Diametern 4. Det är diametern, diametern, diametern. Jag själv brukar aldrig mäta tvärs över, men det kanske man ska göra. Det har ni väl rätt i. Herregud, vad håller de på med? Matematik! Okej. Jag lovar att det här klippet har ett syfte som vi kommer att återkomma till lite senare. Men fram till dess, välkommen till den här lektionen. Idag så kommer vi prata om det där tindrande som dyker upp i svensklärarens ögon när de får prata om August Strindberg. Och kanske tindrar det till lite extra när svenskläraren får prata om just Strindbergs debutroman Röda rummet. Och det är vad den här lektionen syftar till att undersöka genom att analysera Röda rummet för att förstå vad är det som är så speciellt med just den här romanen. Okej, lektionens upplägg är som följer. Vi kommer börja med en kort sammanfattning av romanens handling. Sedan så kommer vi göra en översiktigare tolkning av vilka teman som vi börjar se i romanen. Efter det så kommer vi titta på författaren och romanens historiska kontext. Och när vi gjort allt det här, då kommer vi göra en närläsning av 3 stycken avsnitt för att sedan landa i en slutgiltig analys. Första kapitlet. Stockholm i fågelperspektiv. Det var en afton i början av maj. Den lilla trädgården på Mosebacke hade ännu icke blivit öppnad för allmänheten och rabatterna vore ej uppgrävda. Snödropparna hade arbetat sig upp genom fjolårets lövsamlingar och höll just på att sluta sin korta verksamhet för att lämna plats åt de ömtåligare saffransblommorna, vilka tagit skydd under ett ofruktsamt päronträd. Syrenerna väntade på sydlig vind för att få gå i blom, men lindarna bjöd och ännu kärleksfilter i sina obrustna knoppar åt bofinkarna, som börjat bygga sina lövklädda bon mellan stam och gren. Ännu hade ingen människofot trampat sandgångarna sedan sista vinterns snö gått bort, och därför levdes ett obesvärat liv därinne av både djur och blommor. Gråsparvarna höll på att samla upp skräp som de sedan gömde under takpannorna på navigationsskolans hus. Det drog som spillror av rakethylsor från sista höstfyrverkeriet. Det plockade halmen från unga träd som året förut sluppit ur skolan på Rosendal. Och allting såg det. De hittade barrierlappar i besjor och kunde mellan stickorna på en bänkfot draga fram hårtappar efter hundar som slagits där sedan Josefina-dagen i fjol. Där var det ett liv och ett kiv. Så här börjar Röda rummets första kapitel, Stockholm i fågelperspektiv. Och med en massa semikolon i detta första stycke kastar Strindberg oss rakt in i sin samtids Stockholm. Den miljö där romanen utspelar sig. Karaktärerna vi följer är en grupp bohemer som träffas i det titulära Röda rummet för att diskutera liv och samhälle. Det Röda rummet som karaktärerna möts i är faktiskt baserad på en riktig lokal i Berns salonger i Stockholm. Och för att förstå vilka karaktärerna är måste vi först förklara ordet bohem. Ordet bohem var ursprungligen ett ord som användes för romer, då det fanns en missuppfattning om att folkgruppen ursprungligen kom från Böhmen. Men mot 1800-talet kom orden istället att representera individer som levde utanför samhället i kritik mot de rådande normerna. Denna grupp representerades främst av konstnärer av olika slag, såsom målare, musiker och författare. Signifikativt för den bohemiska konstnären är att hen vägrar anpassa sitt liv och framförallt sin konst efter de normer som råder.
I Röda rummet får vi genom karaktärerna möta de olika öden som finns för en konstnärs bohem. Först har vi romanens främsta huvudkaraktär, Arvid Falk, löst baserad på Strindberg själv. Arvid Falks karaktärsbana skulle du kunna påstå går i en cirkel. Han börjar romanen som en man som arbetar för att leva och lever för att arbeta. Men en idealist vaknar inom honom och han vill bli en författare som kan göra inverkan på sin samtid. Under romanen blir idealisten Arvid allt mer cyniskt inställd till sin samtid och landar sedan i att slutligen ge upp sina författardrömmar för att sedan sluta som en gift man som undervisar på en flickskola. I kontrast till Arvid Falk har vi Struve. Han har till skillnad från Arvid inga högre ambitioner. Struve försörjer sig som journalist och bryr sig inte om tidningens politiska färg så länge han får gott betalt. I den krets som träffas på Röda rummet hör även konstnären Selén och filosofen Olle Montanus som bägge ständigt lever på svältgränsen. Selén når till slut med sin talang ära och berömmelse medan Olle Montanus väljer att hellre ta livet av sig än att ge upp sina konstnärliga ideal. Ytterligare så har vi också Ygberg som får inse att hans talang inte räcker särskilt långt, vilket innebär att han får ta det jobb som Arvid tackar nej till. För att inte svälta ihjäl då alltså. Rätt långt in i romanen får vi också lära känna den cyniska sanningssägaren Dr. Borg, men som trots allt är till stor hjälp för sina vänner, i synnerhet för Arvid. Vi får även en inblick i skådespeleriets värld genom den blåögda renhjälm som hoppfullt kliver upp på scen. Men lämnar den med både brustet hjärta och brustna drömmar. Utanför konstnärerna finns fyra viktiga karaktärer till som jag ska ta upp. Först har vi Arvid Falks äldre bror Carl Nikolaus, en hänsynslös handelsman. Och Carls fru Eugene Falk. Fru Falk väljer att sysselsätta sig med välgörenhetsarbete under dagarna. Slutligen så har vi förläggare Smith och hans yngre släkting Levi. Båda är affärsmän vars motivation är att tjäna mer pengar. När Arvid kommer till Smith för att få sina dikter utgivna erbjuder Smith istället att han ska skriva en reklamtext för hans nya sjöförsäkringsbolag. Vi kommer att ha anledning att titta närmare på dessa båda karaktärer så småningom. Röda rummet är en episodiskt upplagd roman där vi kan se varje kapitel som egna avsnitt med tydlig början och ett tydligt slut. Bokens episodiska struktur ger Strindberg möjligheten att fylla de olika episoderna med olika typer av samhällskritik. Ett kapitel kan handla om bokförläggarverksamheten och ett annat kan utspela sig under en debatt i riksdagen. Vi får dock som tidigare nämnt en sorts övergripande handling genom Arvid Falks resa i Stockholms konstnärsvärld. I inledningen så nämnde jag att vi kommer undersöka Röda rummets teman i två omgångar. Först gör vi en lite mer översiktlig titt på vilka teman som finns i Röda rummet. Vi kan tänka oss att vi lägger upp en hypotes. Sedan så kommer vi göra närläsningen där vi kommer titta närmare på tre avsnitt ur romanen där vi kommer pröva den hypotes vi sätter upp nu under det första tematiska avsnittet. Strindberg gav Röda rummet en undertitel, Skildringar ur artist- och författarlivet. Undertiteln skvallrar om att konstnärens liv är en central del av romanen. Vi kan genom karaktärsbeskrivningen se hur Strindberg vill beskriva konstnärslivet ur så många vinklar som möjligt. Arvid Falk representerar konstnären som lämnar vardagen bakom sig för att följa sina konstnärsideal, men som sedan överger sina ideal och återvänder till samma vardag. Renhjälm är den naive som står oförberedd inför konstvärlden och därmed lämnar den efter att ha blivit bränd av nämnda konstvärld. Ygberg representerar konstnären som önskar att han kunde bli något stort, men som saknar talangen. Struve å sin sida hyser inga illusioner om att kunna bli något stort, utan ser endast sitt författarskap som ett sätt att tjäna pengar på. Slutligen så har vi Selén och Olle Montanus, som två av de öden som kan drabba den talangfulla konstnären.
I Selene finner vi en framgångssaga kantad av tidigare misslyckanden och armod. I Ole Montanus får vi istället möta det mer tragiska alternativet. Han har talangen, men är dömd att inte förstås av sin samtid, vilket slutar i tragedi. Ole Montanus är ett typiskt exempel på konstnären som inte blir uppskattad förrän efter sin död, i likhet med Franz Kafka. Tyvärr förblir många okända om det inte har någon som Max Brod som tar hand om författarens texter. Förutom den redan nämnda temat om konstnärens olika öden tycks vi också genom de två hänsynslösa affärsmännen även möjligtvis kunna tyda ut något sorts samhällskritiskt tema. För att kunna nysta i denna tråd behöver vi ge oss tillbaka in i historien. Vi befinner oss i 1800-talets senare hälft. Romantiken har varit den ledande litterära riktningen, där konstnärer av olika slag velat beskriva allt det vackra i världen. Men fler och fler konstnärer ser den tragedi och misär som industrialismen fört med sig och ser det som sin plikt att beskriva den för sin omvärld. Med författare som Charles Dickens i Storbritannien och Fredrika Bremer i Sverige breddades vägen för en ny litterär era, realismen. Men vissa författare ville dra det ännu längre. I Frankrike menade Émile Zola att författaren borde arbeta som en naturvetenskapsman. Något han försöker med i exempelvis den psykologiska romanen Thérèse Racan. Denna riktning som kom att kallas naturalismen tilltalade till stora delar August Strindberg. Den tid som Strindberg lever i när han skriver Röda rummet, slutet av 1870-talet, är mycket politiskt dynamisk. Socialismen börjar allt mer få fäste på den svenska politiska kartan och allt fler arbetare gjorde sina röster hörda. Samma år som Röda rummet släpps 1879 hade en storstrejk brutit ut i Sundsvall där 5000 sågverksarbetare lämnade sitt arbete i protest mot de låga lönerna. Strejken bröts av att militären gick in mot de strejkande arbetarna. Händelser som dessa tog allt större intryck på det svenska folket och i synnerhet män som August Strindberg. Strindberg vill gärna lyfta fram sin egen proletära bakgrund då han föddes som det tredje barnet till en tjänsteflicka år 1849. Så illa har han det dock inte. Hans far hade råd med att hålla hushållerska, den roll som hans mor hade haft innan hans föräldrar valde att gifta sig. Men vi kan med säkerhet säga att Strindberg hade starka åsikter om sin samtids Sverige. Den största delen av hans ilska riktade sig mot tidens konservativa etablissemang. Röda rummet fick agera som en arena för Strindberg att dela ut svidande kritik mot allt som han såg som fel och sjukt med det samhälle som han levde i. Och detta i formen av svidande satir. På listan över saker som drabbas av Strindbergs vrede och satir finner vi bland annat Aftonbladet. Vid den här tiden en konservativ tidning som i romanen går under namnet Gråkappan och är den tidning där Struve arbetar. Vi finner också bokförlaget Bonnier och dess ägare Albert Bonnier som i romanen representeras av den tidigare nämnda pengahungriga förläggaren och affärsmannen Smith. Den svenska riksdagen får sig också självklart en släng. Det förmögna borgerskapet som representeras av Arvid Falks bror och broderns fru får sig också en känga. På det stora hela sålde Röda rummet bra, men kritikernas bemötande, det var blandat. Om det har med tidningens framställning i romanen att göra, det kan vi inte säga någonting om, men i Aftonbladets recension av boken kallas den för smuts. Ja, det skulle dröja länge innan Röda rummet fick den legendstatus som den har idag. Det första avsnittet vi kommer titta närmare på finner vi i det 16:e kapitlet, i Vita bergen. I detta kapitel blir Arvid och Ygberg vittnen till en scen som uppstår när fru Falk tillsammans med en väninna från hennes välgörenhetsförening besöker ett fattigkvarter i Vita bergen
där dessutom Ygberg bor. Rummet vi kommer in i får husera tre hushåll. En snickare, en skomakare och en del ägnad åt en kvinna och hennes små barn. Rummet är uppdelat i tre sektioner med hjälp av kritstreck. Det är just detta rum som fru Falk och hennes väninna väljer att besöka. Låt oss lyssna till hur det låter när de båda välgörenhetskvinnorna kommer på besök. Det här huset ser bra ut. Ser det bra ut? Frågade det äldre fruntimmet. Jag tycker det ser förskräckligt ut. Ja, jag menar, det ser bra ut för vårt ändamål. Vet kusken om det bor några fattiga här i huset? Inte vet jag det, men det tror jag att man kan svära på. Ja, det är synd att svära, så det behövs inte. Var så god nu och vänta på oss medan vi går upp och tjänstgöra. Hör du, Eugene, ska vi inte stanna och tala vid barnen först här nere? Sade revisorskan Homan till för Falk. Jo, det ska vi göra. Kom hit, min lille gosse. Vad heter du? Albert, svarade en liten urblekt sexåring. Känner du Jesus, min lille gosse? Nej, svarade den lille skrattande och stack fingret i mun. Ja, det är ju förskräckligt, sade fru Falk och tog upp sin annotationsbok. Jag skriver så här. Katarina församling Vita bergen. Djupt andligt mörker hos minderåriga. Kan man säga mörker? Nå, vill du inte lära känna honom? Frågade frun vidare. Nej. Vill du ha en slant då, min gosse? Ja. Ja, tackar, ska man säga. Ja, i högsta grad vanvårdade. Lyckades dock genom mildhet få dem att iakttaga ett bättre uppförande. Det var en förfärlig lukt. Låt oss nu fortsätta, Eugene, bad fru Homan. De gick upp för trapporna och steg in i det stora rummet utan att knacka. Snickaren tog till hyven och angrep en kvist i bräda så att fruntimmen måste skrika för att göra sig hörda. Är det här någon som törstar efter frälsning och nåd? Skrek fru Homan under det att fru Falk blåste i refräschören över barnen, vilka började skrika av svedan i ögonen. Bjuder fruntimret på frälsning? Frågade snickaren som gjorde ett upphåll i arbetet. Vad har fruntimret fått det ifrån? Kanske finns det välgörenhet också? Och förödmjukelse och högfärd, va? Ni är en rå människa som går till förtappelsen, svarade fru Homan. Fru Falk skrev i sin annotationsbok och sade, den där var bra. Och tala han, sa revisorskan. Ja, det där känner vi till. Kanske fruntimmerna vill tala religion med mig. Ja, jag kan tala i allting. Vet fruntimmerna om att det var ett möte i Nicaeum år 829 där den heliga ande intogs i schmacksaldiska artiklarna? Nej, det känner vi inte till, min gode man. Ni kallar mig god. Ingen är god utan Gud alena, säger skriften. Ja, så fruntimmen känner inte mötet i Nicaeum år 829. Ja, hur kan man då gå och vilja lära andra? De är ingenting vet själv. Ja, ska det bli någon välgörenhet av nu så passa på medan jag vänder ryggen till. Den sanna välgörenheten sker i hemlighet. Men öva på barnen för all del. Det kan inte försvara sig. Men kom inte till oss. Ge oss arbete om ni behagar. Och lär er att betala arbetet. Så behöver ni inte ränna omkring på det här sättet. En pris, skomakare. Kan man skriva så här, Evelyn? Frågade fru Falk. Stark otro, förstockelse. Förhädelse är bättre, Judith lilla. Ja, vad skriver fruntimmen upp? Är det våra synder? Ja, då är den boken alldeles för liten. Frukten av de så kallade arbetarföreningarna. Mycket bra, sa revisorskan. Akta er för arbetsföreningarna, ni, sade snickaren. Där har vi smält på kungarna nu i ett par hundra år. Men nu har vi upptäckt att det inte är deras fel. Nästa gång smäller det på alla sysslolösa som lever på andras arbete. Och då ska ni få se på satan. Tyst, tyst, sa skomakaren. Den vredgade modern som under detta uppträde haft ögonen fästa på fru Falk passade nu på i en paus och frågade. Förlåt, är det inte fru Falk? Nej, det är det visst inte, svarade personen i fråga. Men säkerhet som frapperade till och med fru Homan. Och herre min gud, så likt fruntimmet var den, jag sa. Jag kände hennes far, ja, flaggskepparen Rånok på Holmen, när han var matros. Ja, så det var mycket roligt det, men det hör ju inte hit. Bor det fler där inne som behöver frälsning? Nej, sa snickaren. Frälsning behöver inte. Men mat och kläder, eller helst arbete. Mycket arbete och ett bra betalt arbete. Ja, det är inte värt att damerna går in för den ena ligger i kopporna. I kopporna, skrek fru Homan.
Men det har man inte sagt ett ord om. Kom, Eugene, så ska vi skicka polisen på dem. Fy, sådana människor. Men barnen då? Vem rör om dessa barn? Svara, sa fru Falk och hotade med blyertspennan. Det är ju jag, goa frun, sa modern. Men mannen, var är mannen? Ja, han håller sig allt undan vid det här laget, sa snickaren. Ja, så då ska vi skicka polisen på honom. Vi ska sätta honom på arbetshuset. Här ska bli annat av. Ja, det här var ju ett riktigt bra hus, som jag sa, Evelyn. Ja, behagar frun inte sitta, frågar snickaren. Man pratar bättre när man sitter. Men vi har inga stolar att bjuda på och det gör ingenting. Vi har inga sängar heller. De tog kontributionen till gaslysningen, pro primo, för att ni ska slippa gå i mörkret från teatern om nätterna. Vi har ingen gas, som ni ser. Och till vattenledningen, pro secundo, för att era pigor ska slippa gå i trapporna. Vi har inga vattenledningar. Och till kurhuset, pro tretio, för att era söner ska slippa ligga hemma. Kom, Eugene, för guds skull, det här blir olidligt. Jag försäkrar er, mina damer, att det redan är olidligt, sade snickaren. Det kommer en dag då det blir än värre. Men då kommer vi ner från Vita bergen, från Skinnarviksberget, från Tyskbagarbacken. Och vi kommer med ett stort dån som ett vattenfall. Och vi ska begära igen våra sängar. Begära, nej, ta! Och ni ska få ligga på hyvelbänkar som jag har fått. Och ni ska få äta potatis så att era magar ska stå som trumskinn. Alldeles som ni gått genom vattenprovet som vi. Fruntimmen hade försvunnit och lämnat en packe småskrifter efter sig. Vi kan se att Strindberg tycker sig se en högfärdighet i överklassens välgörenhetsarbete, vilket han väljer att belysa i detta avsnitt. Det är inte en slump att den första personen du möter är ett barn. Kvinnorna visar flertalet gånger att de ser på arbetarklassen som små barn som behöver lära sig att be snällt och tacka för välgörenheten. Snickaren, som tycks vara van vid denna typ av bemötande, frågar syrligt om frälsning och nåd egentligen handlar om förödmjukelse och högfärd. Det snickaren efterfrågar är inte välgörenhet, utan välbetalt arbete. I hans ord finner vi spår av tidens strejker, såsom den tidigare nämnda Sundsvallstrejken. Besöket avslutas med ett löfte att arbetarnas revolution kommer att komma och vända upp och ner på den rådande världsordningen, vilket skvallrar om Strindbergs socialistiska engagemang. Nästa två avsnitt kommer båda från samma kapitel, det 24, om Sverige. Och Olle Montanus står i centrum för båda två. Låt oss börja med det första. Montanus ska tala vid ett arbetarföreningsmöte där han tänker orera om landet Sverige. Det Olle gör är att fullkomligt göra ner tanken på att Sverige är en originell och oöverträffbar nation. Låt oss lyssna till hur det låter. Om Sverige, några synpunkter. Det blev en paus. Mina herrar, det torde väl få anses som mera än ett obestrykt antagande att våra dagars mest fruktbara idé och kraftigaste strävan är att upphäva den trångsynta nationalitetskänslan, vilket skiljer folken och ställer dem som fiender mot varandra. Vi hava sett de medel som härvid används, världsexpositionerna och deras verkningar, hedersdiplomen. Man såg frågande på varandra. Vad är det där för en gliring, sa Eriksson. Den kom lite tvärt, men ja, annars var den bra. Svenska nationen går så som alltid härvid lag i spetsen för civilisationen och har i högre grad än någon annan bildad nation vet att göra den kosmopolitanska idén fruktbärande. Och, om man får döma efter vad siffrorna giva vid handen, redan hunnit mycket långt. Härtill hava ovanligt gynnsamma omständigheter bidragit och det är dem jag nu på en kort stund vill betrakta för att sedan övergå till något lättsmältare, såsom styrelseformen, skattehemanen och dylikt. Det blir långt det här, sa Eriksson och knuffade Falk i sidan. Men han är rolig. Sverige är, som var man vet, ursprungligen en tysk koloni och språket, vilket bibehållit sig tämligen rent ända in till våra dagar, är platttyskan i 12 dialekter.
Denna omständighet, nämligen svårigheten provinsen emellan att meddela sig med varandra, har varit en mäktig hävstång för motverkandet av det osunda nationalitetsbegreppets utveckling. Andra lyckliga omständigheter har dock motverkat ett ensidigt tyskt inflytande, vilket en gång gick så långt att Sverige var inkorporerad tysk provins, såsom under Albrecht av Mecklenburg. Hit räknar jag först de danska provinsernas erövring: Skåne, Halland, Blekinge, Bohuslän och Dalsland. Sveriges rikaste provinser bebos av danskar, vilka ännu talar sitt lands språk och vägrat att erkänna det svenska väldet. Vart i Jesu namn ska han ta vägen här? Är han galen? Skåningen till exempel räknar ännu idag Köpenhamn som huvudstad, och skåningarna utgör över riksdagen det regeringsfientliga partiet. Så är även förhållandet med det danska Göteborg, som icke erkänner Stockholm såsom rikets huvudstad. Där har dock engelsmännen numera tagit förteget och anlagt en koloni. Denna nation, den engelska, fiskar utanför kusten och driver in i staden nästan all storhandel under vintern. Om sommaren reser de tillbaka och njuter av de samlade skatterna i sina hem på skotska höglanden. Ett mycket präktigt folk för övrigt. Engelsmännen håller sig dock också en stor tidning där de berömmer sina egna handlingar utan att precis klandra andras. Så har vi att fästa oss vid de täta invandringarna som då och då ägt rum. Vi har finnar på finskogarna, men vi har dem också i huvudstaden dit invandrat under svåra politiska förhållanden hemma. Vid våra större järnbruk finns en myckenhet valloner inkomna på 1600-talet, vilka än idag talar sin brutna franska. Det är som bekant en vallon som infört i Sverige den nya statsförfattningen, vilket är tagen från Vallonien. Styrt folk och ganska hedligt. Nej, men vad är det här för slags... Under Gustav Adolfs tid hit kom en mängd skotskt frat och hyrde ut sig som soldater, varför de också kom in i riddarhuset. På östra kusten finns många familjer som bär traditioner om en invandring från Livland och andra slaviska provinserna, varför man här ofta träffar rent tartariska typer. Jag framkastade det påståendet att svenska folket var på den allra bästa väg att denationaliseras. Slå upp svenska adens vapenbok och räknade svenska namn ni träffar. Om det går över 25% så ska ni få skära näsan av mig, mina herrar! Montanus tal är ett uppgörande med den svenska stormaktstiden och illusionen att Sverige på något sätt skulle vara för mer än andra länder. Han förespråkar istället en denationalisering, där Sverige istället går samman och ansluter sig med andra länder. Här väljer Strindberg i två slag att både kritisera den svenska självgodheten och den riktning av arbetarrörelsen som han vill ta ställning mot. Återigen lyser Strindbergs socialistiska engagemang igenom, precis som i Vita bergen-avsnittet. Men den här gången väljer han att rikta kritiken inåt, mot arbetarklassen. En stor trätofråga som debatterades flitigt av det sena 1800-talets socialister var hur den socialistiska kampen skulle föras. Vissa förespråkade att vart lands arbetarrörelse skulle sköta kampen i sitt eget land, medan andra socialister istället förespråkade upprättandet av en socialistisk international där alla världens arbetare samlades under samma flagga. Det kan vara detta som Strindberg alluderar till i det avsnitt som vi nyss läst. Men det kan också vara en mer generell kritik mot den växande nationalism som tog fäste runt om i världen, Europa i synnerhet. Genom att placera Montanus tal under ett arbetsföreningsmöte visar Strindberg att dessa strömningar inte var unika för överklassen, utan att det var tankegångar som syntes i samtliga klassled. Det sista avsnitt vi ska lyssna på kommer som sagt från samma kapitel. Det lade sig i kläderna på golvfyllningen, sedan det bäddat med bitar av målarduk och gamla ritningar, och la varsin portfölj under huvudet. Olle slog eld, tog upp en stearinljusbit ur byxfickan och ställde bredvid sig på golvet. Ett svagt sken irrade omkring i den stora, tomma ateljén. Och det tycktes göra våldsamt motstånd mot det massor av mörker som ville störta sig in genom de kolossala fönstren.
Ja, det är kallt ikväll, sa Olle. Jag tog fram en flottig bok. Kallt, inte. Det är bara 20 grader ute. Och då är det minst 30 här inne eftersom vi bor så högt. Vad tror du klockan kan vara? Ja, jag tyckte hon slog ett i Johannes nyss. Johannes, inte har det någon klocka. Det är så fattiga så den har du satt bort. Det blev en lång paus som först avbröts av Selen. Vad läser Olle? Det är detsamma. Är det detsamma? Ska du inte vara så artig när du har främmande? Det är en gammal kokbok som jag lånat av Wigberg. Nej, för fan, är det det? Och då får vi ju läsa lite. Jag har inte ätit mer än en kopp kaffe och 3 glas vatten idag. Ja, vad vill du ha förslag då? Sa Olle och bläddrade i boken. Vill du ha en fiskrätt? Vet du vad majonnäs är? Majonnäs? Nej, läs det. Det låter gott. Ja, hör på nu. 139. Majonnäs. Smör, mjöl och litet engelsk senap sammanfräses och uppvispas med god buljong. När den kokar ivispas några ägggulor varefter den får kallna. Nej, för tusan. Det där blir man inte mätt på. Ah, nej, det är inte i slutet. Fin matolja, vinättika, litet grädde och vitpeppar. Ja, nu ser jag, det duger inte. Vill ha något stadigare? Ja, slå upp koldomma, det är det bästa jag vet. Nej, jag orkar inte läsa högt, låt mig slippa. Och läs på du. Nej, låt mig vara i fred nu. Det blev tyst igen, därpå släcktes ljuset och det blev alldeles mörkt. Detta hade kunnat vara en scen tagen direkt ur Puccinis opera La Bohème. Två konstnärer som lever på den absoluta fattigdomens rand. Till en grad att de istället för att äta får fantisera fram maträtter ur en kokbok för att mätta sig själva. Kokbokscenen är i min mening det mest slående och det mest effektfulla avsnittet i Röda rummet. Samtidigt som Strindberg låter oss komma väldigt nära fattigdomen låter han oss ana att det är ett utbrett problem i staden genom att låta Montanus anmärka på att Sankt Johanneskyrkan inte har råd att använda sin kyrkoklocka. Charles Dickens har och Strindberg varit en uttryckt inspiration, något som märks av tydligt i detta avsnitt. Röda rummet är lika delar en plattform för Strindberg att göra sin röst hörd som det är en spegel att vända mot samhället han levde i. Det är samtidigt ett självkritiskt porträtt över Strindberg själv och konstnärsgrået som han tydde sig till. Arvid Falk som representerar Strindberg själv fick ju upp sina författardrömmar och skaffa sig ett säkrare arbete. Detta var något som Strindberg själv fruktade skulle drabba honom om Röda rummet skulle misslyckas. I närläsningen har vi fått se flera exempel främst på samhällskritiken. I kritiken diskuteras klass, nationalism och fattigdom. Denna spännvidd kring alla de debatter som romanen lägger sig i kan ses som en av Röda rummets stora förtjänster. Och en orsak till att den fick ett så stort genomslag. Och detta är ändå bara baserat på 3 nedslag som vi gjort. Men Röda rummet är inte bara en samhällskritisk berättelse, utan även en ingående studie i konstnärens liv. Som vi sett i personbeskrivningarna representerar flera av karaktärerna olika öden som kan drabba den som ger sig i kast med konstnärens bana. Denna tolkning stämmer även väl överens med romanens undertitel, Skildringar ur artist- och författarlivet. Ett annat paratextuellt inslag som återfinns på titelsidan är ett citat av Voltaire. Ja, jag tänker inte ens försöka mig på det franska uttalet utan ger direkt den svenska översättningen. Inget värre än att bli hängd i tysthet. Varför har Strindberg valt ut detta citat? Möjligtvis är det en spegling av Olle Montanus öde som istället slutade med att han dränkte sig själv. På många sätt är Montanus en koncentration av romanens största patos. Han får leverera bland den hårdaste kritiken som i Om Sverige-avsnittet och är dessutom ett av de mest tragiska öden vi får möta. Jag är dock lite jävig då Olle Montanus är den karaktär som gjort störst intryck på mig. Men nu ska vi få oss lite mer kritiskt till August Strindberg.
För allt är inte fantastiskt med Röda rummet. Vi kommer nu återvända till det klipp som introducerade denna lektion. Det är en inspelning av en dramatisk pjäs skriven av P.O. Enquist som heter Tribadernas natt. Pjäsen utspelar sig under en repetition av en pjäs skriven av Strindberg och med hans exfru Siri von Essen som spelar i huvudrollen. Genom pjäsen riktar Enquist ett kritiskt ljus mot Strindbergs relation med kvinnor i allmänhet och sin exfru i synnerhet. Jag rekommenderar för övrigt pjäsen varmt. Inspelningen som jag hämtat klippet ifrån finns tillgänglig på SVT Play. Ernst Hugo Järegård och Lena Nyman gör helt fantastiska framträdanden. Strindbergs kvinnosyn är ett mycket undersökt ämne, så det finns mycket sagt om just det ämnet. I förordet till hans novellsamling Giftas 2 skrev han följande. Att ta betalt för sin gunst är kvinnans uppfinning. I prostitution tar hon betalt per gång, i äktenskapet per akord. Det är samma sak. Genom att göra låtsat motstånd har hon uppdrivit mannens passion till vansinne, som yttrat sig i kvinnodyrkan och erotisk poesi. Varigenom mannen ända till våra dagar levat i ett saligt självbedrägeri rörande sin förnedring och kvinnans verkliga väsen. Ja, hade vi flyttat in detta citat i en modern kontext hade det kunnat komma från vilket incelforum som helst. Om än med något högre språklig spännhöjd. Det är en bild av Strindbergs kvinnosyn vi får här. Andra har försökt nyansera bilden något. Eivor Martinus, som har arbetat med att översätta Strindbergs verk till engelska, har skrivit ett biografiskt verk om Strindberg som fokuserar på kvinnorna i hans liv. Lite djävul, lite ängel heter boken. Hon påpekar faktiskt att Strindberg konsekvent sökt sig till förhållanden med självständiga, intellektuella kvinnor, framstående inom sina respektive yrken. Enligt Martinus har heller inte någon av Strindbergs tre fruar beskrivit honom som någon kvinnohatare. Hon driver tesen att kvinnohatet snarare är Strindberg som projicerar personliga konflikter med kvinnor i hans närhet till kvinnor i allmänhet. I min mening är dock Strindbergs misogyna uttalanden rätt svårsmälta oavsett orsaken. Samma sak med antisemitismen som dyker upp i Röda rummet. Nu är det såklart viktigt att poängtera att denna antisemitism inte på något vis är unik för Strindberg. Svenska tidningar var kring sekelskiftet fyllda av skämteckningar som porträtterade judar som snåla och kroknästa med grov brytning. Men det gör det inte mindre viktigt att förhålla sig kritiskt till Strindbergs antisemitism. I karaktärsbeskrivningen fick vi lära oss om den giriga bokförläggaren Smith och hans yngre släkting Levi. Röda rummet är en så kallad nyckelroman, vilket innebär att flera karaktärer i den fiktiva romanen är baserad på riktiga personer. Och som tidigare nämnt i lektionen är bokförläggare Smith baserad på ingen mindre än anfadern till ett av Sveriges största bokförlag, Albert Bonniers förlag. Som profilerad judisk affärsman har Albert Bonnier behövt stå ut med mycket antisemitism, både bakom och framför sin rygg. Strindbergs nidbild av bokförläggare Smith var alltså på intet sätt unik, men det gör den heller inte mindre smaklös. Bonnier verkade dock kunna ha överseende med Strindberg, för det kom att ge ut flera olika verk av Strindberg efter Röda rummet. Den kvinnoavsky som Strindberg senare skulle komma att uttrycka är ingenting som präglar kvinnoporträtten i Röda rummet till någon större grad. Kvinnorna spelar snarare en mer undanskymd roll i det Stockholm romanen utspelas i. Vi får en satirisk känga slängd mot de skenheliga borgerliga välgörenhetsfruarna genom Arvid Falks svägerska. Men utanför det är det endast männen som får ta plats i narrativet medan kvinnorna oftast får agera bakgrundsgestalter. Två exempel på detta är den prostituerade Magdalena och skådespelerskan Agnes som är otrogen mot den naiva Renian. Magdalena, som också är gammalt Stockholmsslang för prostituerad kvinna, dyker upp i kapitel 11.
Röda rummet hör inte till ett av Strindbergs symboltätaste verk, men just Magdalena omges av flera symboler. Till exempel äppelträdet som symboliserar den förbjudna frukten och den oskuldsfulla färgen vit som övermannas av stora sjok av rött och svart. Agnes i sin tur definieras utifrån sin relation till två män. Hennes förhållande med den unga Renhjelm och hennes otrohetsaffär med Renhjelms mentor Falander. Det finns dock intressanta nyanser hos båda karaktärer om man väljer att söka dessa, men rent generellt är Röda rummet en berättelse som kretsar kring män. Och det kan faktiskt vara av intresse att undersöka romanens manliga umgänge ur ett queer-perspektiv. I konstnärskretsar under sekelskiftet var homosexualitet långt ifrån ovanligt. Det kan därför tyckas en aning märkligt att det inte märks av bland någon av Röda rummets manliga konstnärer. Möjligtvis skulle det kunna anas utifrån Céliennes och Montanus nära relation. Men det är mycket lite som tyder på att det skulle röra sig om något annat än en nära vänskapsrelation. En annan potentiellt outtalad queer-karaktär är Dr. Borg, vars personsbeskrivning ligger väldigt nära stereotypa uppfattningar om cyniska och ironiserande homosexuella män à la Oscar Wilde. Men som samtidigt påvisar varma känslor till Arvid Falk i synnerhet. Strindbergs relation till homosexualiteten är minst lika komplicerad som hans relation till kvinnor. Han kunde skriva väldigt grymma ord om homosexualitet i sina texter, samtidigt som han umgicks i kretsar där många homosexuella konstnärer florerade. Ja, hur ska vi kunna knyta ihop säcken på Sveriges absolut mest utgivna roman genom tiderna? Hela 110 utgåvor finns av Röda rummet. Räknar vi in översättningar så går den här siffran upp till 150. Kanske vi ska ta och lyssna på vad som sades om romanen under sin samtid. Som tidigare nämnt var kritiken främst negativ i tidningarna, även om romanen blev en stor publikframgång hos läsarna. Flera tidningar menade att Strindbergs verk präglades av en allt för stor pessimism och svartsyn i förhållande till hans samhällskritik. Som till exempel Lunds Veckoblad, Nya Dagliga Allehanda och Ny Illustrerad Tidning. Andra tidningar, som Bohusläns Tidning Uddevalla, menade dock att Strindberg håller, citat, samtiden en spegel för ansiktet. Den stagnation var i livet sedan en tid hos oss befinner sig, gör luften unken, skämmer blodet i våra ådror, slappar vår sedliga kraft, kväver varje ädel strävan om intet. Slutcitat. Även den så argsinta recensionen från Aftonbladet tvingas att se förtjänster hos romanen, då recensenten erkänner att verket har stora språkliga förtjänster. Det är onekligen så att Strindberg på ett mycket målande sätt granskar och kritiserar sin samtid genom att hålla upp nämnda spegel. I ett brev till Siri von Essen skrev Strindberg att en författare endast är en referent av vad han levat. Något som han sannerligen visar prov på. Genom att utgå från Stockholms författarvärld använde sig Strindberg av sina egna erfarenheter och betraktelser för att kunna beskriva sin samtid i stort. Röda rummet är en roman som bjuder på mycket djup för den som vill söka det. Det är inte för inte som det finns omkring 160 uppsatser skrivna om verket. Men vilket värde har boken för den som plockar upp för att läsa idag och som inte tänker skriva en forskningsuppsats? När det kommer till romanens språkliga utformning finns här fortfarande mycket att hämta. Strindbergs språkliga fantasi och nedgörande ironi kan faktiskt stundtals vara riktigt underhållande. Språket som man använder sig av är inte heller särskilt komplicerat för nutida läsare att ta till sig. Flera av romanens teman är fortfarande aktuella idag, såsom klassfrågan och svensk nationalism. Men det är trots allt en arg vitmans blick som präglar romanens samhällsskildring. Det är självklart inget som är unikt för Strindberg, men det innebär att det inte lider någon brist på det perspektiv han kommer med. Dock så ska det ju förtydligas att få gjort det med samma skärpa som Strindberg gjort.
I min ringa mening är Röda rummets berömmelse tätt sammankopplad med författarens egen. Strindberg både hördes och syntes i sin samtid. Ingen kan riktigt dra igång en ilsken kulturfejd som Strindberg kan. Jag själv läste Röda rummet för första gången på eget bevåg i gymnasiet. Jag tilltalades mycket av språket Strindberg använde. Och det fanns flera avsnitt som gjorde stort intryck på mig. Särskilt avsnittet då Selene och Montanus äter sig mätta på en kokbok som vi stötte på i närläsningen. Men samtidigt är jag benägen att viss mån hålla med vissa av hans samtida kritiker. Romanen är något överdrivet cynisk och ilsken. Och vi har gott om cynism och ilska så det både räcker och blöver i dagens samhälle. Ja, många ord har nu blivit sagda om Strindberg och det röda rummet. Men det är än fler ord som inte har blivit nämnda. Jag hade till exempel gärna gått in på alla de pastischer som har gjorts på röda rummet. Till exempel Hasse Alfredsons rosa rummet. Det är ju onekligen så att röda rummet, det är ett stort litterärt verk. Men jag kan tycka att vi i skolans värld ibland ställer oss rätt okritiskt till den självklara position röda rummet har fått som den till exempel allra första moderna romanen som den ibland kallas. Så nästa gång den där tindrande blicken dyker upp i din svensklärares ögon, eller någon annan för den delen, ta och fråga varför röda rummet kräver just den här reaktionen. Och vad i all sin dar är grejen med Strindberg?